Välkomna till rollspelsklubben. Slå er ner om ni törs. Jag behöver det stödet. Jag känner att jag behöver det stödet efter den där nära döden upplevelsen som precis var. Jävlar. Nej. Vad bongo då? Tack. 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 Fort någon annan får uppmärksamhet. Du bara, mina glasögon bara plupp. Hon bara, vi fick mens nu så måste alla bry sig. Yep. Du hade tejpat dem och nu bara exploderar de. Reporter. Jag kan sitta bara. Reparo. Oculus Reparo. Jag får inte röra mig. Jag får inte röra mitt huvud. Nej. Du får inte röra ditt huvud, du får inte röra andra kvinnor. Okej, bra. Äntligen fick jag lära mig. Me too, me too. Så här är det. Att i ett fönsterlöst rum på en helt annan plats där det finns persiska mattor placerade på golv och i tak och där det mitt i detta rum ligger en platt tv som spelar en sån där DVD-brasa. I det här rummet så hörs ett pling och en gammal dam kommer ut med huckle och håller i en panpizza. Gott. Hon sätter sig vid brasan och värmer händerna. Det är trevligt att vara här. Problematiskt. Mm. Och mer än så hinner den gamle damen säga. Mer hinner hon inte säga. För då känner hon ett kallt stål som snittar upp hennes hals. Och en bägare som placeras under hennes haka och som samlar blodet från den mäktiga trollkvinnan som har oanade krafter och är odödlig. Dödsmästaren Snitch. Dödsmästaren Snitch skrattar och säger, det var det, säger han. Och smyger sedan ut ur rummet. Men i då Rottborgen så händer det ju saker. Det har ju blivit lite audiens, eller vad man säger, hos drottningen. Null kallas det också. Ja. Drottningen har ju en fånge. Känner vi igen den? Det vet jag inte. Mm. Fången är då en människa, som jag förstått det. Mm. Och heter så mycket som Good Guy. Snäll. Ja, får komma. Hallå? Hallå du? Ja, ni är inte de enda som har gripit som försökte ta sig in i min Rottborg, säger drottningen. Förlåt, är vi gripna? Ja. Vi har inte fått såna Amanda rights, eller vad fan det heter. Miranda. Miranda. Varför har du gripit Emils pappa? Det undrar jag. Drängen. Dräng. Drängen Oskar, vad han heter. Snälla, han heter Oskar. Nej, vad heter Carl Oskar? Get the fuck. Carl Oskar är drängen i Emil i Lundberg. Men han heter, jag kan väl inte hålla reda på alla jävla drängar som finns. Frågan är väl snarare åt andra hållet. Va? Vad gör ni i Rottborgen?
Ja, det önskar ju vi lite, ja, att du... Jag har en drakborg också, men jag blandar ihop. Det är ett sommarställe. Vad gör ni? Vi vet inte. Nej. Vi faktiskt, om vi ska välja. Men om du vet, det ligger en död anka ute på er tomt, kan man säga. Och han visste vad vi skulle göra. Ja. Men vi visste bara att vi skulle hit och det, att det var viktigt. Ja. Och så nu är vi bara här för att kolla läget lite. Ja. Halloj. Halli, hallå. I karisma. Och vad har jag i karisma? Ajaj. Nej, men alltså min karaktär. 10. 10 har jag. Yeah. Ja, du klarar den här lögnen. Alltså. Ja. Bongo. Så. Ja. Jaha, vad sa du? Du var här alltså... För att kolla läget. Alltså, kolla läget. I Rottborgen menar du alltså? Ja, precis. Och så är det för... Här får kolla läget i Rottborgen. Ja. Fattar vad hon menar. Ja. Var det, alltså, och det är nästan samma sak som den här människan som vi har grep här förra veckan. Nej. Vad den hade för ärende här. Vad skulle han göra? Ja, jag har ju en plan. Men vi har lite motsatt upplevelse då. För jag är ju den som har planen i mitt gäng. Men alla de blev ju liksom släppta, nedsläppta. Bra mig på en skottkärre baklänges. Vilken tur att vi träffar med det alla. Helvete. Nu är det en fulltaligt gäng igen, va? Men Dagny. En ledare och så tre alltså, andra. Alltså, så bra. Dagny, kan du kanske distrahera drottningen? Du, vad är det vi ska göra? Ja, men jag släpp loss mig. Så tar mig härifrån. Jag kan testa en sak. Jag kan testa att hypnotisera. Gör det. Ja. Den lilla mamacita rots. Har du i hypnos? Jag har 16 i hypnos. Oj, vad? Det är jag Du lyckas med detta. Ja. Vad heter du igen? Säg ditt namn till mig. Jag heter... Vad heter du igen? Säg ditt namn till mig. Jag heter... Vad heter du igen? Säg ditt namn till mig. Jag vet inte vad jag säg, heter. Vad heter du igen? Säg ditt namn till mig. Vad heter du igen? Säg ditt namn till mig. Vad heter du igen? Säg ditt namn till mig. Kolla i ögonen. Jag är inte gay, för jag vill ha en tjej. Jag vill ha en tjej. Jag vill ha en tjej. Yeah. Gör honom till astronaut också. Okej, okay, alltså. Titta här på fingret. Titta här. Vad är fingret borta? Titta här på fingret. Vad är fingret borta? Har du en liten nyckel? Va? Ja, när jag räknar ner från 3, 2, 1. Plocka fram lilla nyckel. Ska vi ta och plocka fram lilla nyckel? Ja, nyckeln. Ja, den har jag här under mig. Den drar ut nyckeln. Den leder upp högst upp då till övervåningen. Men vi vill ha nyckeln till Emils farsa här. Jag behåller den här. Nej, han är inte låst. Nej. Oh, gotcha. Du var lite luremus. Vi ska ju mata någon av er till råttbebisen. Nej, nu måste vi. Vilken är ni? Oj. Vi föder några råttbebisar. Ta ner dem till hålan med de andra. Och förbered, du kan öppna upp för hålan så tar vi någon. När jag räknar ner från 3, tror du att du är en liten blomma? 3, 2, 1. Jag är en liten blomma, ja. Snyggt. Bra. Ja. Ska vi ta råttor? Vi drar, va? Vi drar, va? Ja. Ja, skulle vi inte göra något här då? Ska vi inte sätta ett svärd i kärring? Jo, jag funderar på det också. Men, inte för att vara den som är den, men alla andra i rummet, de bara står och tittar eller? Ja, jag förstår inte riktigt vad som händer. Okej. Var det en kvinna igen som pratar, då händer det. Att du har den. Nästa gång en tjej kommer prata, kommer det vara gummiben på stolen? Kan du ramla när du vill? Ska vi inte bara döda henne? Jo, vi dödar. Vi ska plocka hennes blomma. Plocka hennes blomma. Vi får henne att döda sig själv. Ja, ska jag göra så? Ja. Till hon att svälja sin tunga. Slätta sin throat. Nej, jag... När jag räknar 3 så ska du be alla dina råttkompisar här inne och göra en liten råttkung. Och gör dig till kung. Du knyter fast din svans i en annan svans och den svansen i en annan svans. Ja. Samtidigt som ni sjunger, jag är en liten blomma.
Ja, det kan... Kan ni den? Råttdrottningen beordrar nu samtliga att knyta ihop sina svansar. Ja, det är helt otroligt. Hypnotized. Liten blomma, ja. Vad gör ni nu? Ska vi gå? Ja, vi går. Ja, det var det som var planen hela tiden. Man ska hit, vända. Ja. Och så ska man ta sig härifrån illa kvickt. Ja, men nu, vi går ut och upp för vi har nyckeln. Just det, vi har nyckeln. Ja, vi, nyckeln, ja. Den har du där. Vill den vi ha du, den? Jag har den här. Där. Jag kan ta den. Nej, nej. Nej. Inte bråka om nyckeln inte. Nu. Nej, går, den är inte av guld. Ja, men hallå, skulle inte någon matas till... Ta den rödhåriga. Nej. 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 En utav er måste matas. Nej. Tyvärr så är det så här att de här råttorna, de sitter ihop nu, va? Ja. Så de försöker liksom röra sig mot er i en klunga. Ja. Så, men nu går vi. Så. Hej då. Går ni ut bara? Ja. Det räcker väl att gå ut genom en dörr då, antar jag? Ja, det gör det. Det är svårt för dem att ta sig efter. Vi stänger dörren. Drottningen ropar efter er. Jag röstar för att vi lämnar den öppen. Se om de kan. Och om han lyckas övertyga oss att hålla dörren öppen. Men du inte veta vad jag har i karisma? Ja, det vill jag veta. Men du slog innan. Ja, jag vet. Hade du tänkt låta mig vinna? 13. 13. Ja, men du klarar det. Jag klarar det. Ja. Lämna dörren öppen. Vi lämnar dörren öppen. Ja. Lite av en ledargestalt. Ni springer nu upp för trapporna. Ja. Och det, ni märker att det liksom vinglar mer och mer. När det, ju mer ni springer upp för de här trapporna. Ha? Det är nästan så att man känner att hela det här tornet är otroligt dåligt byggt och vingligt. Mm-hmm. Nedanför så märker ni att råttdrottningen har alltså slutat att vara hypnotiserad. Mm. Så hon ropar, men bind loss er för i helvete! Oh fuck! Det var ju det de kunde göra, va? Skulle ha låst dörren? Ja. Ja, det har varit ju smart ju. Men å andra sidan... Det är lätt att vara efter. Det hade de löst. Det är gnagare. De kan ju ta sig in i vilket skrymsle som helst, va? Mm. Alla vet att råttor kan öppna en god dörr. Ja. Ni kommer nu fram till en dörr där det står dödsmästare Snitch på dörren. Oh, där ska vi gå in. Han ska vi döda. Jag har nyckel. Öppna. Är den låst? Ska vi... ni kan stoppa in nyckeln och öppna. Jag gör det. Mm. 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 Där inne har ni en stor sån torn. Alltså det är, dödsmästaren är ju hyllad bland råttfolken. Så den har fått det högsta, finaste rummet då. Högst upp i tornet. Men det är det vingligaste rummet. Men det är ju byggt för råttor, va? Ja. Och inte för fyra stycken alver. Och ja, det, ja, precis. Blandat. Blandat kompost av äventyrare. Människor. Så när ni kommer upp i tornet så märker ni hur det börjar liksom svaja från sida till sida. Ja. Jag börjar motvikta det. Så jag springer fram och tillbaka alltså, för att hålla det stadigt. Liksom. Det finns en arbetsbänk. Det finns en säng. Och det finns en garderob. Vet du vad jag tror att jag gör? Nej, det kanske jag inte gör. För jag tänkte om jag skulle försegla dörren. Men då kommer inte vi ut. Nej, gör inte det. Jag har ju nyckeln. Vi kanske kan låsa dörren bara. Ja. Ah. För nu är jag väldigt inne på att nu stänger väl. Om man lämnar ett rum, då stänger man väl dörren och men låser. Men du var så bra ledargestalt så jag vill lämna alla dörrar öppna nu. Så att du kan sparka in dem. Mm. Men... ja, men då... Ja. Nej, vi låser. Nej, okay, nej, okay. Vi låser. Okay. Hela tornet håller på låsa och det är dörr öppen, stäng. Ja. Jag tycker det är viktigt. Låser. Vi stänger och låser. Mm. Låser. Vad gör ni sen? Vi öppnar dörren igen. Nej. Vart går ni nu till de olika... Vad ser vi här inne? Det finns alltså ett skrivbord, en arbetsbänk, en säng och en garderob. Men Isak, vi vet inte vad vi ska göra. Nej, det är ju dumt. Vi ska ha en dött... Men gissa, om jag säger så här, en heter dödsmästaren. Ja. Vad tror du att han är schysst eller inte? Men han är ju inte där. Ja, men det är den informationen. Då sätter jag mig vid skrivbordet. Skrivbordet! Jag sätter mig vid skrivbordet. Ni går till skrivbordet. Jag gör mycket att jag låtsas som att när jag får liksom... förslag från alla, då är jag så att det är självklart att ett av dem är rätt. Om någon har sagt så, vi öppnar väl garderoben. Får jag fler förslag? Någon annan ska gissa? Skrivbordet, säger jag så. Absolut, självklart. Skrivet. Så jag bara låtsas som att jag är smart. Okej. Okay. Mm. Men ni går till skrivbordet. Vilka går till skrivbordet? Ja. Jag springer fram och tillbaka fortfarande. Mm. Jag kollar i garderoben då. Själva jag fixar balansen, det är inga konstigt. Tack vare att Dagny gick till garderoben så balanseras rummet lite bättre. Jag gör ingenting. Jo, lite grann. Ah, okay. Lite så. Mm.
Ni hör också nu hur på, utanför, för på fasaden så verkar ni höra liksom små skrap från fingrar, från råttor som håller på att klättra på utsidan. Har de inte, de provar inte ens trappan, de... Jag tror att de... Vad sa du? Jag råkade tänka Anne Frank så sa jag det högt. Men jag skäms väldigt mycket efterhand. I den här världen kan det vara en väldigt framgångsrik gammal människa. Jag hörde inte om jag ska vara ärlig. Dagny, i garderoben så hittar du ett pergament. I det pergamentet så finns en beställning. Mm, jag där någon som går under namnet Frisksten. Mm. Trollkaren Frisksten. Ja. Har alltså bokat dödsmästaren Snitch för att samla blodet från samtliga odödliga varelser. Ah. Och där finns en lista på odödliga varelser. Mm-hmm. Så, som den vill att den här dödsmästaren ska beta av. Läs den. Då finns det bland, då står det bland annat Philomena von Hurst. Det står Tetrock. Det står Gorbustanten. Står det. Ah. Och sen så, så står det några fler namn där. Isaks glasögon. Ja, precis. Och det är liksom, och så står det en pengasumma då. Ja, mm. Nu snackar vi. Mm. Som alltså i kontraktet alltså, när, jaha, det här är klart. Ja, precis. Vad var pengasumman då? Personen då, den här Frisksten. Frisksten, det är undertecknat Frisksten, ensamma berget, står det längst ner. Mm. Ja, grabb, eller gänget. Ja, ni är ju alla grabbar. Ni är grabbar, det är inga konstigheter. Det här, hoppar nu fyra stycken råttor. De har pilbågar med sig och de siktar sina pilbågar runt i rummet. Vi låste ju dörren. Runt i rummet bara. De kommer in via fönstren. Det här känns inte särskilt farligt. Okej. Halloj. Så de bara tutututututu, medan jag också springer. Så vi får liksom... Jag gömmer mig i garderoben. Hur stora är råttorna? Är de så? 1,50 ungefär. Ja, David Sundin. Längre än dig. Det är en utav råttorna träffar med sin pil. Och den träffar på John P. Bolden. Ah. Oj, oj, oj. Det är ingen fara med mig, det är bara en skråma. Hypnotisera nu, för fan. Ja. Den träffar i magen. Ha! Det är lite roligt att träffa i magen. Och gör 4 KP. Ja, det är bra skada. För jag har 7. Mm. Så du har en pil i magen? Ja, men då bryter man av pilen så det är klart. Det gör de i film. Vad gör ni andra? Ja, vad har vi? Jag gömmer mig som sagt i garderoben. Ja. Vad gör good guy? Ja. Jag försöker bara välja vad jag ska misslyckas med, Isak. I 7-8 år har jag War försökt bara göra en gubbe som kul. Pilbåge. Hörde jag pilbåge? Jag drar min pilbåge, skjuter mot den som inte har skjutit då, för att jag tänker han måste ladda om och så, va? Bara drar. Du fumlar. Oj. Du... Varningsskott! Du känner dig trött och misslyckad. Jo tack, men det gjorde jag ju innan, men sen skjuter jag också min pil. Jag är så trött nu på att vara misslyckad med det här med pilbåge. Åh, fy fan. Du skjuter lite kraftlöst sådär, den kommer inte ens fram. Så det är exakt som att jag inte fumlar då. Nu slås dörren upp och in kommer nu alltså drottningen. Ja, jag hoppar ut ur garderoben och skickar en blixt. Ja. Drottningen gör nu så att det blir fullkomlig obalans i rummet. Men du avfyrar din blixt. Ja. Vad har du blixt? Ja, jag har 12 där, va? Så och innan använder du... Det är inte dåligt. 6. Hur många kraftpoäng använder du? Ja, men det är ju nu, det här fattar inte jag ju. För nu... kan jag explodera? Om du kan. Nu, nej, jag hörde nej. Jag använder ju... Jag har 12 på alla, men jag använder 6 på lyft. Men du har ju 12 på blixt också. Ja. Nej. Jo, men det låter rimligt, tycker jag. Jo, det låter rimligt. Ja. Vad gör du? Vad använder du, sa du? Men är det så på riktigt? Vad använder du för någonting? Så alltså, friskt vågat hälften vunnet. Hur många kraftpoäng använder du?
Kötta. Men jag vill veta om jag dör. Hur mycket använder du? 8. 8 kraftpoäng. Bra! Nu jävlar. Jag ser ju ingenting utav mina glasögon. Men ligger de inte där? 8. Ja, du har 1 kraftpoäng kvar. Du seglade i dörren också, va? Nej, jag gjorde aldrig det. Du landade. Ja, för att jag sa att vi inte skulle göra det. Hon lyfte. Ja. Sen så... Och sen men du så landa, hon inte gjort. Hur många kraftpoäng använder du när du landade? För helvete, Isak. Jag frågade ju. Jag är körd då. Mm. Dagny exploderar mitt i rummet. Ska jag hämta en tomflaska? Så jävla nöjd. Dagny är nu, har nu spridit sig runt hela rummet. Det blir jämvikt då i tornet. Jag har frågat, kan andra dö i den här explosionen? Till exempel den som hon slängde blixten mot? Nej. Det är inte nej. Det som är det viktiga just nu. Okay. Det är mer att det bara... Fan, jag tänkte att jag skulle liksom döda henne. Det blir bara stänk. Ja. Och är det någonting råttor hatar så är det stänk. Väl? Dog de av chocken? Av sorg. Börjar de äta, Dagny? Slå! Slå? Ja, det gör de. Aj. Tornet börjar nu välta. Ja. Ja, på grund av tyngden från drottmamman. Drottningen. Så allting börjar nu falla åt sidan. Vad gör ni för någonting? Nu gör jag den här som när man kollar på julben och gråben, va? När man alltid tänkt så. Det vill bara hoppa precis innan. Yes. Den alltså så att jag klättrar ut och ställer mig på den sidan som är liksom bort från marken. Och sen så, där liksom tornet slår precis innan då det slår i. Ja. Så hoppar jag allt jag kan. Så att, och då borde det bli att det är exakt lika mycket kraft jag har i benen som tornet har. Fallande, om jag har räknat rätt, vill säga, va? Och bara att jag står nästan, det ser ut som att jag står still i luften. Jag gör ju inte det, alltså. Nej. Det är väl inte så det funkar, men att jag kanske stukar en fot, ja. Det kan jag gå med på. Vad har du i smidighet? Oj. Aj. 4. Ja. Det klarar jag, va? Kan vi förklara det bara för att få se hur funkar det så som jag har tänkt i julben och gråben? Ja, men det funkade också inte funkar riktigt det? Som du hade tänkt. För att du blir alltså mosad under sten. Men jag fick inte säga min great plan. Nej. Jag har också en great plan. Ja, jag ska ju domina. Du har ju fan... Jag är en dvärg. Ja. Det finns inga kvinnliga dvärgar. Men du är en kille. Jo, jag är så här. Jag känner mig levande som Thelma och Louise. Ja, jag har levt livet. Träffa Brad Pitt. Haft det roligt. Men, jag har ändå lite sug av att still be alive. Så jag ser vem fan är tjockast i rummet. Då är det den här jävla råttmosa med 8 patta. Så jag tar min... Jag har en pinne, en käpp. Springer mot henne. Så. Jag är ganska liten. Och det här sker alltså medans tornet rasar. Exactly. Ja. För jag tänker, jag hoppar upp på hennes rygg så att jag landar mjuk. Ja. Du landar på drottningen. Hoppas hon inte sedan landar. Sedan så landar hela tornet så, slår ner i backen så. Och sedan så krossas du mot drottningen. Ja. Och drunknar i drottningen. Yeah! Nej, jag tror du missförstod. Jag frågar om jag sa inte att jag gjorde. Nej. Jag sa aldrig jag gjorde. Jag frågar också bara, för är det så som i julben och gråben, sa jag. Jag ställde bara frågan. Om det hade varit så, du kanske jag hade gjort något annat med råttrottning eller om du fattar vad jag menar. Kvar, hörni. Kvar är alltså Bongo. Yep. Och du har ju ditt uppdrag. Ja. Du vet som jag inte vet om. Du vet inte vad uppdraget är. Nej. Och du vet heller inte vad Dagny såg i garderoben. Nej. Och jag vet inte om jag hade vetat det. Hade jag brytt mig? Här vill jag ändå säga att jag sa att jag berättade. Att jag vände mig mot dem och så sa jag så här. Grabbar, då berättade jag, men då avbröt du mig. Ja, och vadå så?
Ja, exakt. Det gjorde jag. Köttfärs. Hon måste väl också fan... Okej, ja, men då, jag accepterar det. Uppdraget är... Ursäkta, vet jag vad uppdraget är? Ja. Nej, jag vet ju bara vad det står på den här listan. Jag vet inte hur det rör mig egentligen. Om jag... Så här är det då. Tanken var ju då att ni skulle skicka en brevduva då till resten av de andra grupperna med instruktioner då. Tyvärr, brevduvan är ju alltså mosad under Kevin. Ja. Jag har en fråga till dig. Minns du Röda Ripan? Mm. Bland mina ägodelar här så har jag skrivit en magisk böna. Ja. Och om jag inte minns fel så kan man alltså resa i tiden med den här bönan. Ja. Och till andra världar, allt möjligt. Och till andra världar, såklart. Mums. Du tar den. Mums var gott, den tar jag. Mm. Bongo hamnar i Vilda Västern. Jag har alltid velat vara där. Fy fan vad jag känner att jag skulle passa in där. Tack, nu fick vi reda på vad som hände med den här alltså grupp 2. Som den heter. En stor applåd. Ja, hade det varit så att den här gruppen hade lyckats med sitt uppdrag, då hade ju nästa team som Uranus Wet leder såklart fått en duva med instruktioner om vart de ska ta sig för att stoppa då Frisk Sten som håller på att brygga då den här bamba-jamba. Tyvärr så har de inte fått någon sådan duva alls, utan Uranus Wet tillsammans med sitt team då som består av nu ska vi se här. Vad fan gjorde detta? Vad gjorde detta? Det pappret. Uranus Wets team som består av Gilfner, Bedrick och Anirtip Tepp. Samt Jens. Förlåt. Vi fattade inte att vi skulle gå ut. Vi är hemskt ledsna. Vi är inte det mest organiserade gänget. Jag blir väldigt nervös här när du ställer fram så många flaskor. Vi skulle vara här en stund. Ja, okej. Okay. Är det? Ja, vi får se. Men rollspelsklubben brukar ju vara så firat. Det är så jävla långa inspelningar. Okej. Okay, ja. Jag tänker att jag har hummus i fickan också. Okej. Okay. Är det någon som vill ha? Ja, tack. Jag vet inte vad det är. Ni befinner er i en liten by som heter Lomheden. Okay. Lomheden. Och Lomheden då ligger väldigt nära, ironiskt nog, det ensamma berget. Okay. Där Frisk Sten faktiskt håller till och håller på att brygga då det här bumbo-jumbo. Tyvärr då så har ju inte ni fått några instruktioner. Nej. Så ni befinner er där mitt i byn. Och vad gör ni? Jag frågar, hur hamnar jag här? Vi vet inte riktigt. Du följde med och ingen vågade säga någonting. Vilka är ni? Har jag träffat er förut? Det var så länge sedan. I bästa kompisar. Okej. Okay. Kul att ha en bästa kompis. Har ni kompisar? Du ser upp till mig. Att jag drog ut i äventyr. Jag vet inte riktigt vad vi ska. Fan, vad snygg du är. Tack. Du har alltid tyckt det. Okej. Okay. Redan så lite grabb sa att jag var snygg. Och nu, när du är man, tycker att jag är ännu snyggare. Vem gör inte det? Obehagligt. Okej. Okay. Oh, hej. Hej. Vilka är ni då? Jag är två av mina andra vänner. Okej. Okay. De gillar också mig.
Hörrni, jag är också med här, ja. Är du? Ja, tjena, hej. Ja, yeah. Just det, just det. Ja, såklart. Ja. Jag har ju kört vagnen hela vägen Jens, hit. Jens, förlåt. Ja, vi har ju sett ditt bakhuvud. Ja, men du då? Jag såg inte. Tack. En grej kan jag. Jag kan väl säga att livet inte är så jävla kul. Nej. Men när jag fick höra att jag skulle ut på äventyr, då tackade jag ja. Ja. För man vill ha lite kul ibland. Men vad gör vi nu då, hörni? Men vem är du? Jag kör ju vagnen, jag är Jens. Det är Jens. Då vet väl du vad vi ska, du kör ju vagnen. Jag sitter vi i en vagn. Det här är så när man åker taxi in till stan och taxichauffören vill vara med. Vi skiter väl i dig? Du kör Nej, ju bara. Nej, vi älskar dig. Det är bakhuvudet Jens. Bakhuvudet Jens. Varför vet jag inte det här? Jag har ingen aning. Vad håller publiken på med? Mycket bra. Vänta, sitter vi i en vagn? Ni står utan... vagnen är parkerad. Okay. Vid ett stort, det finns ett stort värdshus då. Som heter den... Det är inte så jävla viktigt. Bara dra det först eller har du arslet. Vi har hållit på sedan 2017 och först nu kommer vi fram till att det inte är så jävla viktigt vad de heter. Vad heter det? Jag måste bläddra i mina luntor. Kan du slå en tärning om vad det heter? Den gröna grodan. Oh, den gröna grodan. Ja. Sen finns det också en vapenaffär. Nice. Okej. Okay. Ja. Som heter... Kom igen. Tactical shop. Vad heter den? Lelles vapen. Fan vad gött. Ska vi inte gå in på Lelles då? Det var ju därför vi är här. Jo, det kan vi. Okej, det är därför vi är här. Ja, vi ska in på Lelles. Nej, just det, det är därför vi är här. Det är klart vi ska in på Lelles. Ja. Det blir Lelles. Ja, på Lelles. Yes. Ja. Tjena, jag tar allt. Lelle står bakom den här disken då och ser trött ut. Och det är fullt med vapen överallt. Det är inga kunder. Så Lelle står liksom lite halvsover när ni kommer in. Och så säger han, ja vad roligt, egentligen lite kunder. Va? Det är ändå ingenting här vid den ensamma berget. Okay. Hur fan vad tråkigt allt där. Okay. Hur kan det vara tråkigt när du har allt det här götta, Lelle? Jo, det är klart. Hade jag inte haft min... Nej, vänta nu. Nu pratar Jens. Han är mänsklig! Jag har ju min hobby här. Det är det som håller mig igång. Mm. Förresten, rör inte de där tunnorna där vid dörren. Det är krut i dem. Och om man tänder någonting där så kan det spränga hela... Okay. Vänta nu. Okay. Ja. Det ska vi inte göra. Vilken tur att vi är fyra dampbarn i en affär. Ja. Nu, det känns att vi kommer vara på scen i fem minuter. Ja, det är... Vi har redan pillat på dem. Vad ville du ha för någonting? Ja, nej, men jag ska ju ha en sån... Vad heter de? Det vet du, Lelle. Du vet de här jag gillar. De här stora... Armborst. Ja, precis. En armborst. Mm. Och sen också något lite... Den här andra, ännu bättre du har. Ja. Du menar en sån här bomb? Ja, precis. Ja. Det ska jag ha. Typiskt Malmö. Ja, jag ska ha... Har du den malmöiten? Jag ska ha, har du en termos med sprängämnen i? Du har också inga pengar. Nähä! Som i Malmö. Ska du låna igen? Ja, men jag ska gärna ha en armborst och lite bombo. Ja, Lelle börjar plocka. Han ställer fram bomben först. Ja, tackar. Var försiktiga med den där. Var försiktiga med den här jag jonglerar med. Hörrni. Bara så ni vet, där var en vattenläcka längst in i där vid förrådet, va? Okay. Så det är lite halt. Precis där. Är det? Yeah. Nej, vet du vad jag sa innan jag gick upp? Jag bara, jag kommer överleva det här. Inga problem. Yeah. Så dinglar setups som korvar från snören. Hänger det en lös kabel någonstans kanske? Har vi elfel? Jens har gått och ställt sig och satt sig på en av tunnorna i en av hörnen. Han håller på att tända sin pipa. Nej! Jag går ut. Är det en bengalisk eld? Tack, det var bara så. Inget kvitto på det, säger jag. Och lämnar butiken med mina... Du går ut. Ja, jag går ut. Jag följer med ut. Ja. Mm. Vad gör ni? Stannar ni kvar, eller? Jag vill kolla in tunnorna. Ja. Kanske med en sån fotogenlampa. Ja. Jens har tänt sin pipa och så röker. Vad är Gilfner för någonting? Jag går fram till... Heter han Jens? Ja. Heter han Jens också?
Ja, men det, nej, det finns bara en Jens. Ja. Var det samma person som har vagnen som har... Okej. Okay. Man har följt med in. Alla taxichaufförer alltså. Ska man... Vänta, vänta. Vår taxichaufför skjutsar oss till sin egen butik. Nej, nej, nej. Nej. Det är Lelle. Lelle. Okej. Okay. Yeah. Okej, okay, men jag går fram till... Jens. Ja. Och säger så här... Det tror jag var... Var inte det här min brorsan gjorde? Och det var det nog, ja. Just det, det var hans enda hit. Ja. Jag menar, one hit wonder. Jag går fram till Lelle, va? Mm. Och då säger jag så här... Jens! Nej, Jens. Jag fram till Jens. Förlåt. Jag går fram till Jens och säger så här... Du är en rackare, va? Jo, det är väl. Jo, det är du. Vill du träffa en annan rackare? Raggar han eller? Va? Vill du träffa den här rackaren? Så drar jag min dolk 14. Dra dolken 14. Du sätter den rakt i buken på Jens. Yes. Oh! Jens. Bu? Jens är en älskad person. Jaha, det visste inte jag. Jens släpper sin pipa. Nej. Oj. Vet vad, så här i efterhand, det hade kunnat räkna med. Jag önskar att jag kunde göra något, men jag har gått iväg. Jag är inte där. Lelle säger, vad gör ni för någonting? Och tar armborstet. Och höjer det. Nej, ska ut härifrån. Vänta, vänta. Vad händer med pipan? Den ligger och glöder fortfarande. Den ligger och glöder? På tunnorna. Okej, den har inte börjat brinna än. Nej, inte än. Men han tar sitt armborst. Ja. Han släpper pipan, lyfter armborstet. Det är en annan person. Det är Lelle. Lelle har armborstet. Ja, just det. Det är Jens jag har kuttat. Ja. Ja. Jag visste inte att Lelle var med. Jo, Lelle står bakom disken då. Nej, Jens är fucked. Han har en dolk i bröstet. Han gör fan ingenting. Ja. I buken. Ja. Han säger, så deppigt. Nej. Rest in peace, Jens. Ja, precis. Du var en bra droska chaffis. Om än lite klängig. Vad heter du nu igen? Bedrik, tror jag. Lelle säger, jag kommer räkna ner till tre. Då ska ni vara ute i sjön. Och du bara, okej. Okay. Jag kommer räkna ner till tre. Tre. Ja, vi drar. Ni går ut. Ja, ni kommer nu ut på gatan. Okej, okay, vänta. Ja. Det som har hänt. Ja. Att jag... Galten har kört in en dolk i en person. Ja. Varför då? Det är så helt orimligt beteende. Var det det? Ja! Jag tror att... Du bara går kring och hugga människor. Nej. Vi är inte i Malmö. Nej, men... Men gud. Gud. I den här stan spränger vi folk! Okej, okay, men jag har kuttat han då. Ja. Och den reagerar med bara så här, stick härifrån. Ja. Naja. Nu är vi alltså utanför butiken allihopa. Okay. Och då säger jag så här. Jag vill be om ursäkt för mitt beteende. Jag har fått höra av Benedikt att det var tydligen helt sjukt gjort av mig. Ja, det är lugnt. Sånt händer. Skitsamma. Men då tycker jag lite att han tar det ur kontext. Lelles butik sprängs nu. Oj. Oh shit. Ja. Men alla klarar sig. Ja, det blir en stor explosion. Vi står på behörigt avstånd. Ja, ni står en bit bort där. Men... Beirut för några år sedan. Ja, precis. Ni klarar det. Men samtidigt borta vid det ensamma berget. Oj. Så visar det sig då att den här ondskefulla trollkaren Friskesten lyckas få klart sin den här trollbrygden. Ja. Och ett sken kommer nu från det ensamma berget. Och sveper över landskapet. Och ni träffas av det här skenet. Men tack och lov. Om nu Uranus har kommit ihåg att dela ut de här amuletterna. Vad har Uranus i intelligens? De är backstage. Vad har du? Nej, de är delade. Jag har 11 intelligens. Ja.
Snälla. Uranus delade inte med sig av amuletterna. Vad hände då? Ett sken... Jag har ju på mig min. Du hade på dig din, ja, absolut. Visste det? Ett sken blänker nu över landskapet och alla i den här lilla, lilla byn faller nu till marken. Vi med. Och när de ligger ner på marken så ser ni hur de börjar lösas upp och börjar flyga iväg. Det är nämligen så alltså att någon har alltså aktiverat Death Ray. Okej. Okay. Oh. Till min prata om hur mycket jag hatar rollspel. Så jag är färdig alldeles strax. Vad fan är det som händer? Video på när du dör. Jag är ol. Jag kan inte dö. Hälsa den här Lord of the Nerds att jag kommer inte skicka någonting. Teol kan inte dö. Anirtep, Gilfner och Bedrik löses nu upp och försvinner tillsammans med de övriga byborna. Åh nej! Och... Thank God! Då dör vi också. Ja. Du vet att jag på riktigt tog ett flyg ner till Malmö, lämnade mitt barn och 20 minuter senare tog ett nytt flyg upp hit. Att jag sa att det skulle bli så kul att spela rollspel. Isak, du vet att jag dissade och dyka upp på barncancergalan. För att det skulle bli för tajt med resorna upp hit.
Gud. Om det är någon som förtjänar barncancer så är det du. Vilka jävla narcissistiska svin ni är. Det här handlar om mig. Jag måste få mera sentid. För det här handlar om mig. Det handlar inte om dig, ditt jävla dumme. Det handlar om dem. Kolla de här. Det handlar om dem. Ja. Men det är också för att Martin hade ingen och det är det här, och det är det här vi kallar. Och det är det här vi kallar för pandering. Och det är väldigt effektivt. Helt sjukt. Ja, ja, men... jag var med på Nyhetsmorgon i morse och trodde jag inte kunde bli mer sellout. Och sitta bredvid dig. Nyhetsmorgon. Well, bloody fucking da. Gud. Matti, det kunde du hålla på att sälja ut så här. Isak sa innan, mjölka inte det när ni gör. Uranus Wet är ensam i byn och i kanske hela världen. Skönt. Och du står där med din amulett och du själv. Vad gör du för någonting? Går jag till slottet? Eller var ensamma berget? Du går dit. Ja, går dit. Ja, börjar traska dit. Ja. Och Uranus traskar iväg bland de små spillrorna som är kvar av människorna som en gång fanns på vår planet. Mm. Och nu tar vi... en liten paus.